Tre olika. Vi ska bara kolla så vi har tillräckligt bra bollar. En gång till. Vi ska bara tillräckligt bra bollar. Är mjuk eller okej? Målis, tar du med dig ner till dina, ditt mål? Grymt. Magnus, har du lust att kolla sändningen? Är det på G eller? Är det på G? Bra. Tack Lars, jag ser ditt meddelande, så meddela mig om du ser några konstigheter, för att förra gången vi hade problem med sändningen. Ja, vi får se. Avvakta lite. Kör vi killar, kom igen nu, frustar! Visa dig upp! Assum! Det är rätt där, vid blåa linjen! Bra tänkt, det är rätt! Markering! Bra kommentar, tror jag. Det är så jävla lätt att glömma det. Tänkte kameramannen stå, han borde ha sett det, men ja. Striden sätter. Ja, men så är det ju verkligen. Ja, men det är ju jättebra. Den är ute på min fotboll. Ja, ja. Nej, men det brukar vara fina matcher med. Ja, men det är lugnt. Jag tror vi kommer nog försöka spela. Du kan säga, alltså, det är live nu, alltså, de kan också titta på. Det är bara om det mesta som min mor ser på den här. Då kommer vi spela på. Men vad fan, den är ju trögen. Det var ju såhär, jag var jättebra, det är jättebra idé. Är det offside? Det var jämnt för det sist, då hade vi några på det här laget.
Kom igen Filip, på! På! Kaçırma onu, kaçırma onu. Yeter. Güzel Axel. Frans, ne bir jobb. Bra försök Fille, en gång till. Bollrull! Bra Axel! Bak orada gitmek yerine pas verebilirsin. Kaç kaç. Vi måste byta senare killar, vi måste låta dem komma ut.
Offside från början, men domaren bara sa ingenting. Offside. Filip på toppen bytte. Kom igen killar, rulla boll. Jag kan rulla kort hela tiden killar. Kom igen, rulla igång den. Halv bevisa, James visa, kom igen. Rätt. Bra Theo. Härligt. Matteo, ditt mål, underbar. Kom igen Lidingö. Det är bra spel. Kom igen killar, får ni lura bollen. Bra Axel! Thank you.
bra styr. Riktig god där. Det är Theo. Kom igen Theo. Bra Lukas. Yes. Albin. Att de ställer Leo. Hej Ben. Ben. Det är synd Albin. Mycket bra. Bra Leo. Kom en båge till där. Kom igen. It's yours, Ben. It's yours. Härligt, härligt. Jättebra. Matteo, Simon, positioner! Hareket et. Güzel aksel. Git şimdi içeri. İçeri git. Ne oldu? Yoruldun mu? Daniel! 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 Daniel
Daha hızlı karar ver. Bak orada top alıyorsun, bozmuşsun, bekliyorsun birine. Defansın gelmesini bekliyorsun, anladın mı? Zaten öndesin, en önde sen varsın, o kadar beklemene gerek. Pas vereyim mi? O zaman geri dön. Anlıyor musun? Onda fizin gelin. Tam yok var. Topu kaybetmenden daha iyi. Orada. Bytte, Axel spelar på vänster back. Bra Edelman! Kommer 16 här, Ekman, bra! Ja, bra Arvid! Bra Oliver! Mycket bra Oliver! Ta en markering bra, kom igen! Det är bra Oliver, kom igen! Mark Erik! Jalle, jag tror att det var en skada där, men vet inte hur... Allvarligt. Unutma. Simon, offside. Kom igen Theo. Bra. Kolla fram. Härligt. Spela lätt där. Spela lätt där. Kom igen. Det fanns det så långt mot mig sen. Du måste flytta in lite mer centralt så att du hjälper Ekman där. Du är mitt nu.
Max. Hela boll. Hela boll. Ja, här ute. Fram, Lisa. Ja, där ute. Ja, där ute. Ja, jobba hem. Jobba hem. Mycket bra. Bra jobbat. Axel, lugnt! Tryck upp fram, tryck upp fram! Hörna.
Simon ut, Viktor in som forward och sen Axel med börjar spela mitt offensiv mittfältare igen för att Jalle kom tillbaka. Och Matteo ut. Kom igen Axel! På! På! Ny igen! Ja, Nemo! Offside! Jättebra! Bra Oliver! Bra Leo! Jalle vill byta igen. Jag vet inte vad som händer. Offside igen. Oğlum bas oyunun içine gir. Gir oyunun içine. Bravo killer.
bra Leo. Bra visat Oliver. Nej, bra. Bra killar. Mycket bra James, att vi hade en långa. Jobba hem! Jobba hem! Bra, bra, bra! Mycket bra, bra, bra! Frans, byte, Leo, byte! Leo byter, Frans byter! Jättebra, Oliver! Ja, Nemo! Bra killar! Härligt killar! Mycket bra, det är bra Oliver!
Jättebra Albin! Bra försök! Theo och Daniel hittar markering i mitten, där får de inte spela. Tobbe, visa! Bra! Offside. Oliver! Oliver! Bytte! Albin bytte! Kom igen! Kan ni sluta skjuta iväg bollarna? Jag kommer på listan, för det är så sjukt. Du är vänster. Jag är på topp. Du är på topp. Bra! Mycket bra jobbat, killar. Coach! Nej, bra. Coach, kan inte du be dem sluta skjuta bollarna? Jag får springa hem. Ja, det kan jag. Nu är det tredje. Bra. Det är inte redning. Men det blir ganska långt. Vi har samma sak. Vi skjuter inte bort dem, killar.
Vänta, jag ska göra Tobbe. Jobba hemkillar! Bra Axel! Emma! Jobba hem! Markering ner killar! Måste du närma dig nu! Du måste lyfta på sexan där! Lyft upp fram! Du måste gå upp här, Wille! Nu har vi inte rätt killar igen! Kom igen nu! Kom igen nu! Kom igen killar, täcka rätt. Geri gel. Kom igen killar. Axel, Axel, hit, hit, hit. Axel. Kick. Matteo, använd linjen ordentligt. Jättebra. Så. Hemen, hemen sinne var. Hadi, hadi, hadi. Jättebra Axel.
start. Come on. İleri git, ileri git, ileri git. Geri ver, geri ver. Numar. Numar. Ser att det var ingen sändning just nu, men jag ser att det är 13 personer som kollar på matchen nu. Jag vet inte, kan ni kanske refresha? Allting är, ser det som okej ut på min sida. Oliver! Kom igen Filip. Simon! Simon! Akta offside! Härligt! Bra killar!
Oliver, in i boxen. Thank you.
Jo, men måste ha matchbollar, så tror jag att det är... Nemo, ta bollen bakom dig istället. Ska jag hitta den andra bollen? Den där är mjuk. Bakom vårt mål nu, eller är den borta? Den ligger där, så den ligger överallt. Jag ska bara hämta. Ja, jag vet inte om det där är era som ligger där borta. Jag vet inte, jag ska kolla. Jag tror att den måste vara en av dem vid väggen där. Lidingö, kom igen nu! Sista 25! Kom igen nu! Lidingö! Kör vi killar! Visa, visa, visa! Jättebra! Tack själv! Axel, lite mer snabbare. Bra Oliver. Det är stor sänder alltså, 14 kollar. Men jag kan inte se nätverken. Det var likadant också igår. Gårdagens matchen där inne också var likadana. Med Division 1 S. Vad var du med på den? Nej. Så tända killar, ingen fara! Kom igen! Kommer rätt till banan igen, Lidingö! Kom igen, kom igen, kom igen! Vi är just nu! Lyft laget lite, Maxen! Ja, det är kul! Rör det sig! Bra! Abo, med! Kom igen nu killar, kom igen nu! Gidigal, backa upp! Rör sig! Visa, visa killar! Kom igen Abo! Bra Daniel, visa hela vägen ut Oliver, hela vägen ut! Mycket bra! Bra, perfekt! Axel, senin de dahil olman lazım, ne yapıyorsun? Yorgunsa söyle çık! Ver Oliver! Bra Oliver! Rätt, bak gelin! Hörna. Då är markering direkt. Ni och du går ner till. Skicka ner någon som är en supportare.
Bara kör Oliver, bara kör! Du var. Härligt Simon. Det är frispark. Kom igen nu Sollentuna! Rätt ställe nu killar, rätt ställe! Bra Tobbe! Inga offside! Bra Lukas! Bra Lukas! Blomman drömmer också killar, det är bra! Good job där! Hej!
Är det så svårt att passa? Pass ver. Fortsätt, fortsätt. Bra Theo. Daja. Börja med. Börja med. Börja, Nisa. Daniel, okej. Lukas. Lukas, släppa lite. Kom igen, byte. Kom igen. Kom igen, framför din bil. Inga fall. Det är det inte. Jag knäcker Bra, bra, bra. Jättebra. På! Mycket bra, Lukas Arén. All the way up, Ben. Good, Ben. Alexander. Anna. Ben! Yes. Bra. Det är rätt. Det är rätt. Kom igen, kille. Kolla Simon. Bojan! Vakna! Kom igen, Bojan! Jättebra, Nemo! Filip med! Bra! Ja! Bara hemma, bara hemma. Bra. Få lite bön. Ligger rätt, killar! Simon med! Rätt igen, killar. Låt rulla där. Filip med! Bra! Matteo, Matteo, nej, det går inte. Bra Axel! Snabba beslut, jättebra! Nu breda, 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 breda! Nu, snick! Filip med! Bravo!
På, på! Rätt sida här, Frans. Kom igen nu! Axel med! Akta rygg! Filip med! Filip med! Killar, vi måste ligga lite närmare nu, blå. För att spela fotboll. Närmare bollen, killar. Närmare killarna. Kom igen nu! Killar, returboll där. Bra. Akta rygg. Bra, bra. Jättebra. Bra, Axel! Killar! Ta... Axel, altın numara! Bra! Härligt, Simon! Filip med, bra! Vi lägger rätt.
Jättebra Leo. Çık oğlum, çık! Kom igen Simon! Rockram! Bra Filip! Rätt avbind, rätt avbind! Kom igen killar, in i boxen nu! Ak, ak! Lägg på! Jobba, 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 jobba! Hörna. Då har vi markering direkt killar! 2 minuter kvar! Kom igen killar! Bra Axel! Yeah.
Rör min kamera igen, okej? Okay? Jag missade hela alltså... Lägger du ut på YouTube? Absolut. Hej, hej! Hörni boys, jättekort samling. För jag ska